Det är viktigt att tänka på protagonistens privata värld, men det är lika viktigt att tänka på protagonistens offentliga värld. Vad hon jobbar med eller vilka kompisar hon umgås med. Det ska vi prata om i det här avsnittet. Nu kör vi! Okej, du skriver om människor på en arbetsplats och vi får följa dem där. Vi får följa dem, vilka konflikter de har, hur de har i fikarummet, hur de jobbar ihop, hur chefen är, om det finns en hackordning. Men det som verkligen skapar lag, det som gör det intressant, det är om du använder de här karaktärernas privata värld också. Att du lyfter in den i kontorsvärlden eller jobbvärlden, vilket jobb det nu än är. Jag menar, om någons partner kommer förbi, om någon har barn med någon annan som jobbar där, om chefen har gått på samma skola som någons partner. Alltså, om du börjar stoppa in den privata världen i den här offentliga världen, då får du verkligen ett djup i din roman. På samma sätt kan du jobba om du jobbar med människor i ett bostadsområde där du utgår mycket från den privata världen. Alltså vad människorna gör i sina egna hem och kanske hur de umgås när de grillar ihop eller ses på gatan. Om du där lyfter in den offentliga världen, jobbar kompisar, andra kompisar, släkten. Om du ser till att det också får vara med när du skriver om människorna i det här bostadsområdet, då kommer du på samma sätt som när du skriver om en arbetsplats att du skapar lager i berättelsen. Det här är någonting som jag har lärt av amerikanska manusförfattare som ofta har jobbat på det här viset. Tänk till exempel Tony Soprano i Sopranos. Han har en familj, men han är också maffialedare. Det är ju spänningen mellan familjelivet, den lilla världen och jobbet som nästan gör den tv-serien. Och när jag har föreslagit det här för mina adepter så brukar det alltid öppna upp sig massa möjligheter. Kanske gör det så även för dig. Nu ska du i alla fall få göra en övning. Och innan du gör den så rekommenderar jag att du prenumererar på den här kanalen. För då missar du inga avsnitt i fortsättningen. De gamla barndomskompisarna X och Y har åkt på en semesterresa till USA. De hyr en bil och åker igenom några stater. X känner att de håller på att glida ifrån varandra. Här har du två kompisar som känt varandra som barnsben. Hur kan du göra så att du får in delar av deras privata liv, familj, släkt, barndom? Och hur kan du få in delar av deras offentliga liv, deras kompiskrets, jobb, föreningar och så vidare? Det ska bli spännande att se om det här avsnittet gör någonting för ditt romanskrivande. Du kan alltid skicka in dina lösningar till mig. Mailadressen står här nere. Jag svarar alltid, även om det kan ta lite tid. Lycka till med romanen!